den här också. Och den. Det här? Ja, alltså den. Nej, bara 12 så. Sen här, så slang. Nej, inte sån, sån. Åh, oh, ja. Yeah. Ja, sån. Det kanske är... jag kan göra något sån här. Jag vill göra sån där. Tre. Sån kan jag. Jag börjar få plock. Jag ska vara i mitten nu. Hvorfor er det sånn her penge? Og hvor er det noe inni? Hvor er det noe inni, mamma? Det skal være sånn. Og så den i midten. Hvorfor må den være i midten? Ja, sånn! Hvorfor må den være i midten? Kan jeg spørre? Jeg tar den sånn. Hvorfor er det sånn?